Hej allesammans och välkomna till ytterligare en L'Occitane-video. L'Occitane har släppt 3 stycken adventskalendrar i år. Jag öppnar givetvis alla 3 och jag länkar givetvis ner i beskrivningen vart du kan köpa dem, vad de kostar, allt det där. Men det här är alltså lilla kuben som går att öppna så här. Jag har precis innan det här öppnat den kalender som är återanvändningsbar. Alltså det kommer som i en tygkasse. Oj, vad arg någon är utanför nu. Hörrni, gräsk, eller vad heter det? Jag tror att det är leaf blowern. Men den här kostar, om inte jag missminner mig, 1400 kronor. Eller någonting sånt. Jag länkar det givetvis här nere. Men oj vad det blåser. Men den kommer alltså från början i en liten kub. Och sen vecklar man då ut den. Och den är jättesöt verkligen. So I really like it. Låt oss öppna den här då. Okej, lucka nummer 1 har vi här borta då. Och i lucka nummer 1 så har vi fått... Ja, vaha, oh! Den här gillar jag verkligen. Jag ska stoppa den åt fel håll så jag vet vilka jag öppnat. Det här är en jättehärlig produkt. Det här är deras rikaste Ultra Rich Body Cream. Och det är samma... Vad ska man säga? Det är i samma doft också som bästa handkrämen är. Mm, den här är jätteljuvlig. Jag fick den här faktiskt förra året i julklapp. I ett typ ett... Ja, jag fick ett julkit. I present. Och då fick jag faktiskt fullstorleken av den här. Den är ljuvlig faktiskt. Jättekul, 50 ml också är ju ganska stort liksom. Jag pratar inte jättelänge om varje produkt för övrigt. För att det är 3 stycken L'Occitane kalendrar. Titta på allihopa så får ni en hel bild utav L'Occitane liksom. Men det är ett franskt märke, otroligt populärt. Finns över hela världen. Och det är verkligen ett trevligt märke. Och de har så mycket saker som inte jag har testat. I lucka nummer 2 så har vi fått deras micellär shampoo. Och det är alltså deras shampoo helt enkelt. Jag hoppas verkligen att vi får balsamet också. Det är ju ett måste att man får testa. Oj då, lite svårt att... Ah, 3 hade vi där. Okay. I lucka nummer 3 så har vi fått deras cleansing oil. Och den här cleansing oilen är... En rengöringsolja till ansiktet som först är en olja som löser upp allting och så. Så tar du lite vatten, då löser den upp sig och blir typ väldigt mjölkig. Så den är väldigt enkel att skölja av, löser upp allt till smink och så. Ibland kan jag vara lite känslig mot eteriska oljor som L'Occitane har väldigt mycket i sina produkter nära mina ögon. Men den här irriterar faktiskt inte mina ögon alls och är quite nice. Det får se som man ser. Här borta har vi 4. Jag gillar verkligen designen på den här kalendern. Vad har vi fått här då? Vi har fått deras, ifrån deras Immortelle-serie, som är deras bästsäljande hudvårdsserie. Så har vi fått deras Emulsion. Och det är ju alltså en dagkräm. Och det här är den för Dry to Combination Skin i 10 ml. Doftar inte så mycket faktiskt. Gud vad nice. Gud vad nice. Lucka nummer 5. Åh. Jag gillar verkligen körsbärsblomman ifrån L'Occitane. Det här är deras cherry blossom, körsbärsblomma alltså. Det här är deras shower gel. Bathwort shower gel faktiskt. Går också utmärkt att använda som badskum faktiskt, ska jag berätta. Det har jag gjort många gånger. Lödrar väldigt mycket. Härlig bra duschgel som doftar helt ljuvligt. So we like that. Var det 5? Då har vi 6 här. Och vi har fått också den matchande body lotionen. Jag gillar att det är på baksidan så kan man skriva här. Så gulligt. Det är deras matchande body lotion i cherry blossom. Och det är ju nice. Den här luktar så gott. Cherry blossom är en väldigt, väldigt mild blommig doft. Den har lite blomma i doften, men jag tycker också att den har mycket... Jag beskrev det tidigare i den förra kalendern. Att cherry blossom doftar nästan lite, ni vet. Ni vet gurkvatten. Och det låter jätteäckligt, men det är det inte. Det är väldigt fräscht. Den doften som det ger. Och så slänger man i lite blomma i det. Otroligt fräscht doft. Inte alls tung och jobbig liksom. Ja du, 7 har vi här. Åh, handkrämen. Världens, en utav i alla fall världens bästa handkrämer. Otroligt bra, doftar helt fantastiskt. Rik, återfuktar jättemycket. Alltså, wow. Och, ja men alltså det måste vara topp 3 handkrämer ever liksom. Kanske ännu högre. Alltså den är så jädrans bra. Den har 20% shea butter så det är definitivt en rik handkräm. Men den sjunker in förvånansvärt fort. Faktiskt. Vad var det där? 9? Nej, 8 eller?
där hade vi nian. Till, nej, åtta har vi här, förlåt, jag ska inte fuska. I åttan så har vi deras light comforting cream. Och det är deras lite lättare dagkräm, tror jag. Och den är nog lite mer för kanske typ oily combination hud. Medan då den här första vi fick är mer för en torr hud liksom. Så det är skillnaden på dem. Nio. Där har vi en liten handkräm. Och det är då deras lilla i mandelserien. Och mandelserien måste vara deras bästsäljare. Alltså de har så mycket produkter i mandelserien som är fantastiska. Och den doftar verkligen mandel. Och det doftar ljuvligt. Lite sött, lite nötig, lite ljuvlig. En liten, liten handkräm. Jag gillar att vi fick, oj oj, jag gillar att vi fick den här i fullstorlek. Ska bara ta upp den här som jag slängde iväg. För att den här är ju bäst. Men mandelhandkrämen är nice. Måste jag säga. Tio nu va, eller? Den är här. I tian så har vi mandeloljan. Och det är en shower oil. Som du har i duschen. Sjukt trevlig duscholja. Du blir jätteåterfuktad, jättemjukgjord. Doftar fenomenalt. Den här är it's lovely. Alltså den är jätte, jättetrevlig. Jag har ingenting negativt att säga om den här. Alltså doften är väldigt typiskt mandel. Och mandel är ganska söt. Är mandel en nöt? Kan jag säga det? Blir ni arga då? Det är inte det va? Ja, en mandel är en mandel. Whatever. Men den är lite så här söt men ändå nötig liksom i doften. Och återfuktar och mjukgör. Fantastiskt gott. Gott, gott, gott. 19 har vi där borta. 13, 12, 11 då. Där har vi 11. Och det här är skrubben i mandelserien. Den här då är, som ni hör, som en macaracas. Macaracas. Det är då man blandar den ihop med shower oilen som jag precis visade. För att få en skrubb till kroppen. Och det är en väldigt, väldigt effektfull skrubb. Skulle jag gissa. För att den är, alltså de här är riviga här i. Skulle jag säga. Men det beror nog kanske också på hur mycket olja man tar. Pour a small amount in the palm of your hand or container. Mix med almond shower oil. Then apply to damp skin. Rinse off. Då ser vi då. Nu ska vi se här. 12 har vi här. I 12:an så har vi mandel body milken. Och body milk är ju då en lättare kroppslotion. Ganska rinnig kroppslotion. Alltså väldigt tunn i konsistensen. Doftar det där fantastiska mandel som jag pratade om tidigare. Helt fantastiskt ljuvlig. Och återfuktare, väldigt härligt och gott. Jag gillar en fetare, typ body butter liknande variant. Men den här body milken är väldigt återfuktande. Och härlig. Den är väldigt fin, lite osmidig att öppna så här på kameran. Men det är väl inte gjort för att jag ska öppna det här kanske. I den här så har vi deras pillow mist. Jag älskar inte såna här, det är alltså gjort för att man ska spruta på kudden eller sängkläderna. Och sen ska du gå och lägga det ska vara lugnande och... Och så, skål på det hörni, lite koffein, men jag har ju haft otrolig problematik med migräner och huvudvärkar och så genom hela mitt liv egentligen. Och kan inte använda sånt här, alltså det är huvudvärks, ja det är huvudvärk deluxe alltså. Not for me. Fredrik däremot, min fästman, älskar alla såna här örtiga tjopo tjopo. Han kan inte använda dem hur mycket som helst, men en del. Ja, ni. Kan vi vara på 14? Kan vi nog. I 14 så har vi en doft. Och vi har citrusdoften Vervain. Jag vet inte om man säger så. Deras Vervain och The Toilet. Och det här är en... super, super, super citrusig doft. Åh. Jag brukar jämföra, jag vet inte exakt vad Vervain är på svenska. Man säger säkert inte så, I'm sorry. Jag vet inte riktigt ens vad det är på svenska. Men för mig doftar den här. Har ni någonsin doftat eller ätit asiatisk mat, eller lagat asiatisk mat, thailändsk mat och så, så använder man mycket citrongräs. Och när man har jobbat med citrongräs eller du vet så här, skärt och så, då doftar händerna, du vet, det här härliga, friska, citrusiga som citrongräs är. Och jag tycker att den här påminner otroligt mycket om det. Och det är en ljuvlig doft. So I am not mad about that. Alls.
Vad är det där 14? Då är det dags för 15, eller? Ja, vi har en hårdtvål. Och det här är då ifrån... det här luktar så jävla gott. Och jävla luktar lika gott som... handkrämen. Det här är deras Milk Extra Gentle Soap. Och det är en liten hårdtvål här i. De här tvålarna är så jävla bra att tvätta era penslar och framförallt svampar med. Alltså det suger ut allting och alla penslar och allting blir mjuka utan att bli feta och sånt efteråt. Och luktar så gott! Givetvis fantastiskt att tvätta händerna med också, men det luktar så gott. Du. 16 har vi här. I 16 så har vi deras Body Shower Oil. Med 10% shea. Det här är då inte den shower oilen vi fick tidigare utan en annan. Och den här är jag nog aldrig testat, men det är i alla fall 10% shea oil i sig. But I have not tried it. Luktar gott, väldigt milt. We will try it, I will let you know. 17. I 17 så har vi ett shampoo. Har vi inte redan fått ett shampoo? Joho du! Vi har fått två shampoo nu då. Det här nya shampoot som vi fick är rött. Det står inget mer, det står bara shampoo. Nothing more. Reparation intense. Så det ska alltså vara för skadat hår då gissar jag. Doftar langlang, orange, lavendel, geranium. Nej vad gott. Åh fy fan, det var inte gott. Okej, okay. Sorry. Hoppas att vi får lite balsam här då, eller? Det är bra, jag fick tag i dem. My lord. Jag hoppas att vi får balsam också, för annars blir det värdelöst. Då kan jag inte testa. Eller då gillar jag inte att testa. 18. Åh, där har vi då balsamet i samma. Tur. Tur, L'Occitane, så slapp jag bli ledsen. Matchande balsam. 19. Vad har vi här då? Okej, okay, ja. Alltså, ska det vara utfyllnad så kan det i alla fall vara en bra utfyllnad. Det här är deras träkam ifrån L'Occitane. Jag vet inte. Vad tycker ni? Det är bättre än en nagelfil, eller? Tycker jag. Tålamodet börjar ta slut efter 100 adventskalendrar, hörni. Tycker ni att det är konstigt, eller? 20, där har vi en doftluring och det gör ju mig, parfymälskaren, glad. Och det här är Neroli och Orchidé och spoiler alert, men i förra L'Occitane som vi öppnade, alltså den återanvändningsbara, så fick vi den här också. Och den här doftar ljuvligt av Orchidé och Neroli, en av de godaste blomdofterna som jag någonsin har doftat på. Fy fan vad god, jag satt och doftade på den en bra stund efter förra videon kan jag säga. Very happy. Men jag är glad att vi inte har fått riktigt samma produkter som i förra. Det blir lite skillnad liksom. I 21 så har vi Cherry Blossom Hand Cream. Älskar handkrämerna ifrån L'Occitane. De gör det sjukt bra. Och Cherry Blossom som jag pratat om innan är en ljuvlig liten doft. Och den här, oj förlåt vilken rap. Det är Celsius som pratar. Den är liksom lite lättare än den andra handkrämen, om man gillar den som sjunker in lite snabbare. Nu blåser det satan utanför, jag är ledsen, men vi har bara tre luckor kvar, ni får stå ut. I lucka nummer 22 så har vi en av deras bästsäljare och det är serumet i Immortelle-serien. Och det är ett superhärligt serum, vet jag att jättemånga tycker. So that's nice. Två sista luckorna nu då. Jag hade glömt någon tror jag. Där har vi deras Immortelle Divine Cream, alltså den gula. De har ju då flera stycken saker i den här serien. Men det här är alltså den, vad ska man säga, typ originalkrämen eller vad man ska säga till den här. Som matchar serumet då. Ska vi se vad som gömmer sig i sista luckan i den här från L'Occitane. Och det är... tre schampon fick vi alltså i den här. Okej, L'Occitane. Give. Det här är deras solid shampoo. Så det här är alltså en shampoo-kaka. Som doftar sjukt gott. 5 essential oils är det i den här. All hair types. Det tror jag på när jag ser det. Citron, orange, rosmarin, kamomill.
kul. Solid schampo. Och där har ni L'Occitane's fyrkantiga andra adventskalender för i år. 1500 spänn typ. Jag tyckte förra var bättre. Jag var väldigt imponerad utav den första, den här alltså, som jag redan har öppnat på kanalen. Men jag tycker att den här också är helt ok. Jag tycker att de har steppat upp från tidigare år. Men det handlar ju såklart om vad man tycker om, precis som vanligt. Jag lämnar reklamlänk till de som finns här nedanför. Oavsett, annars så finns de på L'Occitane svenska hemsida om ni är sugna på att handla något ifrån dem. Tack L'Occitane för att ni skickade de här till mig. Jättekul att få äran att öppna dem. De är utseendemässigt några av de finaste ni någonsin har gjort. Och det gör mig superglad. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Så syns vi igen supersnart.